Tjena Marcus Nyman och välkomna till en video på Extra-kanalen, 90 EQ Extra. Vi står här just nu i centrum i Norrtälje och Norris har precis börjat bygga ett hus här. Så han har köpt den här plotten här för en jäkla massa diamanter och det regnar hur gött som helst nu. Och det här är ganska coolt för att hans hus är av det här akacia-trädet, vilket matchar in med den där och med lotteriet bredvid. Så jag tyckte det var coolt att det, så här, det drar ihop det värsta gött där. Och ni kommer få se när det här är väldigt klart hur det ser ut. Det såg jävligt grymt ut. Men vi har för det första tjänat 180 diamanter på den där plotten. Jag köpte den för 180 diamanter, det är helt sjukt. Eller det är inte helt sjukt, eller det är helt sjukt att han köpte den. Det är inte helt sjukt att den kostar det. För att jag är inte helt säker, men jag är ganska säker på att Dingos tomt också kostade det. Men jag är inte alls säker på det. Det kan ändå att den kostar mindre. Det kan ändå att den kostar mer. Jag har faktiskt ingen aning så sett. Där är vi Norris träshop. Just det, han har öppnat en träshop. Och det betyder att han... Du har väl lite missat en helt ny affär i Norrtälje centrum. Vi säljer alla typer av trä för endast 2 diamanter för stack. Vi har alltid ett fullt lager så du slipper gå ut i skogen själv och slita. Vi vet alla hur jobbigt det är. Så vad väntar ni på? Kom till Norris träskepp som finns i samma byggnad som Emelies ull. Det går inte att missa. Hoppas vi syns där. Det är lite kul när jag ska gå dit och kolla. Jag ska ta och sova först för att om... Nej, vänta, jag är ensam inne. Om jag sover nu kommer jag förlora regnet. Dang. Ja, vi drar dit sett direkt. Känns det slutar in nu ändå. Så här borta har vi nu hans träshop då. Så det är det här stället. Norris träshop. Och här så finns... Jag gillar att han har gjort liksom de olika träsorterna som olika färger också. Det går knappt att se att han ens säljer någonting här. Och med det så menar jag att jag gillar att det är så. Det ser bra ut. Men jag gillar inte att det är så men när det är en butik. För att man vet inte riktigt vad det är som ligger i liksom. Så han säljer alla här och där står det att det är 2 diamanter per stack. Det är hur billigt som helst. Det är jävligt billigt faktiskt. Och så en betalning där så att det åker ner i hans förråd. Men det jag hade velat göra idag är... jag hade velat göra klart den där borren där uppe. Och vi behöver helt enkelt sten till det. Vi behöver en specifik sten. Jag tror inte vi har en sån sten någonstans. Alltså jag tror inte någon i hela världen har en sån sten. Kanske borde ta frakta grejer istället. Jag sa direkt i början av första avsnittet av Menit EQ att jag ska fixa den här. Men den är så jävla seg att fixa för att vi behöver den stenen. Som ska vara här. Och det är så här andesite eller vad det heter. Och vi har helt enkelt inte det. Och här har vi kistor. Det var de jag glömde för. Andesite, nej. Så jag vet inte, ska man skita? Oh, jävlar, vad konstigt ljus det är nu. Coolt. Jag tror inte ett resource pack drog in sådana här ljus liksom. Men... Jag funderar på om jag ska byta grej där. Borde det vara järn istället? Vi kan testa med järn för att vi har det här. Anledningen varför jag tänkte på det var bara för att vi hade det här. Alltså har jag järn där istället så slipper jag hela problemet. Det ser inte riktigt rätt ut. Vi kör så länge så slipper jag bry mig om det så länge. Så vi har det så länge. Vill vi byta ut sen så kan vi göra det. Jag vill bara ha någonting så att det känns mer klart. Där uppe så måste vi fixa till väldigt mycket. Jag kan ta bort det genom att hoppa eller så här. Så. Och sen vill vi bygga upp oss i mitten där och ha massa slabs på oss. Och de slabsen har vi... Vi tar byggeslabs. Nej, vänta. Här är vi. Okej, vi behöver inte bygga. Vi behöver nog inte ens bygga något, tror jag.
Nej, det här räcker nog. Okej, vi tar det här. Tar vi och hittar mittenpunkten, vilket inte existerar på det här slottet. Det är lite unikt det här slottet. För att det finns ingen mittenpunkt. Oj. Det finns bara en, liksom en fyrkantig punkt i slutet här. Så, vi vill ut åt de här hörnen. För att kunna bygga här. Och nu är då frågan, hur fan ser det ut under här? Det ser ut så. Vilket betyder att vi kan ta bort alla dem helt enkelt. Vi borde bygga en ram runt här. Det går inte så bra. Men vi tar och börjar bygga här direkt. Så att vi tar och kör så här bara först. Den här tror jag ska gå alltså, ganska långt ner, typ så. Sen är vi runt här. Jag tror det där faktiskt är så den ska... Så den var på min mall då. Det, alltså, det finns ju inte riktigt något rätt eller fel, men... Så den är min mall, tror jag. Så här. Och så den dubbel. Jag tror den sitter ihop där också dock. Och så att det kanske är så här och så. Ja, det ser nog bättre ut faktiskt. Så den sitter ihop. Det betyder att det kan vara med såna här och två till där. Nu behöver vi gå dit bort. Kan ta bort dem här. Använder det som byggställning. Så nu ser det ut så där. Och det där tror jag är... Vänta nu. Vilken sida är bäst? Den eller den? Den. Definitivt. Så den här sidan var felbyggd faktiskt. Den ska där, där och där så. Sen kan vi ta och bygga en väg hit. Dra upp ett steg. Hugga bort de här blocken. Sådär. Och ja, en sån kan vi sätta där direkt för att den ska gå ner hela vägen dit. Sen har vi två sådana. Och sen har vi bam, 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 bam. Och bam, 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 bam. Oj, jag undrar om det här räcker nu alltså. Det känns som någonting är fel. Men det är bättre än innan i alla fall. Innan var det bara så. Någonting känns fel. Det är bättre än innan. Ta bort den här delen. Eller ja, vi kan som vanligt ha kvar de två och de två. Sen tar vi och lägger ut sådana här. Hela vägen bort. Lägger ut ännu fler sådana här. Lägger ut ännu fler sådana här. Och där, där, där. Så där tror jag. Borde vara helt klar nu. Japp, okej. Okay. Det där ser helt okej ut. Jag tror någonting är snett. Jag tror definitivt någonting är snett. Men jag kan inte sätta finger på det vad det är. Jag tror det ska vara typ två där. Kan jag lägga det härifrån då? Nej. Jag måste sätta en där. Och kanske en längre på de här. Och så går vi och gör så på en annan sida här också. Eller vilken? Ja, just det. Ja, det blir på en annan sida här. Så. Vi är där, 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 där. Där. Nej, det där såg inte bättre ut. Nej, det gamla var bättre. Så vi kör på det sättet. Bort med den där.
In med en... Fan, sån här... Där. Bort med den där. Och den. In med den. Och den. Där kanske det kan vara så dock. Att det går den där. Bort med den där. Dit med... Den där. Bort med den där och dit med den där. Så. Okej. Okay. Ah, det ser typ konstigt ut med dem också. Jag borde egentligen bara kolla hur mallen var, men jag kan inte göra det medan jag... Eller, jo, jag kan egentligen göra det med SSP-in, tänkte jag på. Det känns bara som att jag inte borde göra det med SSP-in. Det är bara det. Så där. Bam, bam. Och där är det, precis som det var förut. Så där. Okej. Då var taket klart. Då vill vi gräva ut ett ganska stort rum under här. Så att vi tar och gräver bort de här som ska flytta sig med pistons. Och tar och gräver ut va. En steg gick av. Den där är någorlunda viktig. Det beror helt på hur vi ska bygga detta. Har jag någon effekt på mig här? Jag har ingen effekt. Det känns lite weird. Borde... Det är en annan grej jag borde fixa också. Jag borde lägga ut beacons. Varför gör jag inte det? Jag har 17 stycken beacons. Och jag har oändligt med järn. Varför lägger jag aldrig ut beacons? Ibland bara glömmer man av det helt enkelt. Bara glömmer av helt random grejer. Som... Alltså så simpla saker att göra. Jag kan lägga ut hur mycket beacons som helst överallt. Sen måste man ju få dem att se snyggt ut också, men... Det borde inte vara jättesvårt liksom. Att ha en beacon i det här slottet eller den här borgen hade ju varit en grej. Fast jag tror att det hade sett sämre ut. Det hade varit coolt att ha 4 beacons ut varje håll. Alltså utåt varje torn. Fast jag vet inte heller om det hade varit bra riktigt. Det hade definitivt inte varit fint på insidan. Har vi facklor? Vi har en fackla. Då lägger den i mitten. Har den en mending? Ja, den. Det var den spåren fick, tror jag. Den är skitbra, den här spåren. Bort det här. Större yta än så här behöver vi nog inte... Eller alltså neråt behöver vi mer, men... inte mer åt sidorna, för nu är vi ju under hela golvet liksom. Jag vill ha en lätt väg upp och ner. Och hissen... Det blir jobbigt att det här är just där. Varför är det just där? Det är liksom mätt fel alltihop. Den här vägen byggdes ju när fästningen var uppe. Den byggdes av David. Och på den tiden mätte man ingenting. Man gick på måfå liksom. Så om någonting var liksom osymmetriskt eller någonting. Skitsamma. Man bara byggde liksom. Och det här är ett sånt fall också. För själva byggnaden var på samma ställe som den är just nu. Det är bara vägen som har varit sned hela tiden. Och om vi ska ha en väg in som kommer vara här i, alltså, i förblock. Har du? Hur kan man få det på något sätt fint liksom? Kanske att den här vägen... Det går inte att göra att vägen går fram så och sen in i hissen åt det hållet. På grund av att den här vägen är här. Och det betyder att den har du gått rakt in i hissen, rakt.
och här behöver vi koppling. Så oavsett vad vi gör så måste det nästan gå åt det här hållet. Så att hissen är här och att man helt enkelt man går upp snett liksom. Man lite måste det nästan. Så hissen är de här fyra blocken. Och då får jag helt enkelt vägen bara vara så. Du går upp här, kommer upp hit och sen går ner. Du. Vad är det som låter? Någonting lät skitäckligt. Jag vet inte ens om det hör. Det kanske inte ens var inspelning. Jag har ingen aning. Eller spelet. Det lät inte alls som. Det lät som en enderportal gick igång. Fast laggade till. Så det liksom. Typ så. Men jag vet inte ens om det var i spelet. Jag vill bara förstäckla då det. Okej, så vi tar och bygger en väg upp här också. En väg upp där vi har plats någonstans typ. Ja, typ. Där. Upp i järnet här. Så. Så vi har plats att jobba med. Och så har vi mängder av ytor att gräva ut. Borde hämta lite facklor. Borde hämta lite facklor. De borde finnas i återvinningscentralen. Jag har inte mina raketer i handen. Nu har jag mina raketer i handen. Så jävla gött att flyga. Alltså allting känns så jävla fridfullt när man flyger. Allting blir bara tusen gånger roligt också när man flyger. Det känns som man kan njuta mycket mer av spel liksom. Okej, facklor. Längst bort. Varför flög jag ens till det lagret när jag visste att de var? 30 stycken räcker lugnt. Tillbaka. Ni kanske märkte också det att jag gjort en liten några stånd där liksom. Det är för att jag hade en liten vad ska man säga? En loppis. Där någonstans. Bara på grund av att jag hade saker jag inte ville ha längre. Okej. De ska vi ha med oss här. Vi lägger dem på kanterna av väggen. Sådär. Så tar vi sönder allting förutom den här vägen. Så den vägen kan vara kvar. Jag vet att det inte kommit några videos på extra kanalen så mycket. Eller fyra, jag tror jag missade 3-4 dagar eller någonting. Och extra kanalen är alltså just vad den heter, extra. Så om det finns någonting om jag inte hinner med liksom till min vanliga kanal på grund av att någonting ska ut på extra kanalen, då kommer jag slopa det som ska ut på extra kanalen för att hinna med det som ska ut på standardkanalen. Extra kanalen är verkligen bara, det ska bara vara extra material. Känner jag att jag har tid över, då spelar jag inte extra kanalen liksom. Eller om jag ska spela någonting specifikt och jag ändå måste spela det, då känns det som att jag kan lika gärna spela in det liksom. Så kan det också vara. Jag har dock slutat med att spela in My Life in Minecraft för förberedelseavsnitt. Både på grund av att det verkar inte vara så jättemånga som är intresserade om. Oj, nu slösar du den. Ja, skitsamma. Och på grund av att de är lite halvjobbiga att spela in. För varje gång jag spelar My Life in Minecraft så blir det oftast att jag sitter och lyssnar musik eller någonting sådär. Och varje gång jag spelar in det, då kan jag aldrig lyssna på musik. Så det känns så himla tråkigt att spela in det när jag hade kunnat lyssna på musik eller liksom gjort någonting sånt stället. Så det är typ anledningen till det. Och de flesta avsnitt har inte behövt förberedas heller. Det är också en stor anledning. Mm.
Online-avsnitt dock tycker jag är roligare att spela in. Även om jag inte har någon musik på. Eller även om jag inte har liksom någonting överhuvudtaget på. Så tycker jag ändå är roligare att spela in online-avsnitt. Bara för att... Jag vet inte. Man har alltid saker att göra här. Och det känns så mysigt att bara... Slippa klippa ihop grejer och bara spela istället. Bara ta spelandet i akt liksom. Jag behöver inte bry mig om någonting annat. Behöver inte lägga till ljud på det här sen. Behöver inte liksom göra någonting. Behöver bara spela spelet. Och det känns avslappnande på något sätt. Ja. Vi behöver redstone. Och massa sådana här grejer. Här är det dock här inne. Det är redstone-prylar. Vi behöver klibbiga kolvar och göra mer klibbiga kolvar. Och sen lite redstone repeter. Jävla många. Ja, det är redstone jämförare vad som jag. Eller ja, sådana här också. Men... vad behöver vi mer än det? Knappar behövs. Varför har vi så mycket sten? Ja. Men avsnittet börjar bli långt nu. Så tack så mycket för att ni kollat. Tumma gärna upp videon om ni tyckte att den var bra. Och eller om ni rättare sagt, om ni tyckte den var rätt material för extra kanalen. Jag vet ju att materialet på extra kanalen är inte lika bra som standard, så jag tänker inte säga liksom tumme upp den om ni tycker att det är liksom är lika bra som standard, för det är inte det som är meningen med videon, utan det ska bara vara extra 90 EQ helt enkelt. Men tack så mycket för att ni kollat i alla fall, så hörs vi nästa gång. Ha det så bra, hej då.